Nästa. Sorry, 12. Om jag skulle kunna tänka, nu har vi negativ där före igen, så blir det den här negativ 2x. Sen 8 blir negativ 8. Och sen vi har ingenting före parentesen, det betyder det positiv, så kan vi bara ta bort parentesen. Sen samlar vi allting. Vi börjar hela tiden med den som är minst. Just nu är det minst är 2x, så där är vi båda led med 2x. Så om jag subtraherar 12, den här, 12 och negativ 8, så har vi, den här är 0 nu, så har vi 4 är lika med 3x är därmed 16. Så om vi subtraherar båda delar med 16, så den här är 0, så har vi 3x är lika med negativ 12. Så dividerar båda led med negativ, med 3, inte med negativ 3, bara 3. Så har vi x är lika med negativ 4.